snart kommer en cyklist. Han kommer att höra oss. Hur skulle han höra oss? Vi får väl ropa. När ska vi ropa då? När det kommer en cyklist. Hur ska vi höra cyklisten så vi vet när vi ska ropa då? Vi får väl vara tysta. Lever grabben? Hösnuvan? Ja. Och du har det medicin mot sånt? Det har jag också. Fast jag tar den inte. Jag blir så stirrig. Den sjunde. Jävla skitbil det här. Jävla skitbromsar. Han talade sanning. Ja, men hur fan skulle vi kunna veta det? Han kunde ju lia gärna i ljuget. Borde han ha gjort. Vilken vettig människa som helst skulle ha gjort det. Är ni säkra på att han inte lever? Jag tror inte det. Jag har inte hört något. Men om någon skulle försöka kidnappa mig så skulle jag fan ta mig och försöka ljuga ihop något. Om bromsar och så. Skulle jag. Det var ju därför jag trodde han ljög. Men han talar sanning. Vilken jävla påga jävel. Lurar oss. Är ni säkra på att han är död? Eventuellt såg jag hans fot landa där borta bakom en buske. Vadå eventuellt? Du skulle ta din medicin. Sluta klaga. Se positivt på det hela istället. Tittar för mycket på Dr. Phil och sån skit. Vad är det för positivt med detta? Ja, att vi slapp och döda grabben för han. Nu dog han ju faktiskt av sig själv. I en olycka istället. Nej, han död då. Är ni säkra på det? Du behöver inte oroa dig, pappa. Han är död. Och du är den enda i Brösarp som har en bilverkstad. Just det. Som det alltid har varit. Som det alltid ska få bli. Ingen pågajävel ska komma och sticka upp med sina skinande verktyg och mina mjuka, sköna, sketna fingrar och ta våra pengar, våra kunder. Allt kommer att bli som förut. Du ska inte vara orolig, brorsan. Men det är något med mitt ben, tror jag. Det läker snart. Om en månad så byter du en kardanaxel med ena armen bunden bakom din rygg. Och en Chrysler Voyager.
på en Chrysler Voyager packad med fläsk. På en Chrysler Voyager packad med fläsk och järnskrot. På en Chrysler Voyager packad med fläsk och järnskrot. Och en liten flygel. Vad var det? Du sa ju att hans fot landade bakom en buske. Det märks inte. Yes.